Chrome, webbläsaren Chrome kommer i nästa version förmodligen tillåta att vi stänger av ljud på hela webbsajter. Det här är en förlängning på ett krig som de har varit ute på länge här nu mot större annonser, ni vet, reklamfilmer som börjar spela automatiskt med hög volym på webbsajter och videoinslag som nästan inte går att stänga av. Så då kan man redan idag mota en viss flik. Man kan säga på den här fliken ska det inte höras något ljud. Nu kan du då i nästa version ta det ett steg längre och stänga av ljudet på hela webbsajten. Chrome är en av våra största webbläsare. De har 60% av trafiken ifrån, ifrån dator och de har över 50% av trafiken ifrån mobiltelefoner. Så att det här kommer att märkas, det här kommer att göra skillnad. Och Det är ju en del av den här spännande kampen, den här terrorbalansen mellan de som vill synas och höras och, och vårt val att se och höra det vi vill se och höra. Men det finns ett vidare perspektiv på detta också som, som utmanar mig lite grann. Och, och om vi tänker om ni som många av oss använder för att läsa nyheter. Där kan jag ju styra för olika kategorier, inrikesnyheter, utrikesnyheter, och hur mycket eller lite jag vill ha av en viss kategori. Och jag tycker det är just att jag kan, kan laborera om jag vill ha allt eller om jag bara vill ha de stora nyheterna. Men jag kan ju dra den där regeln hela vägen ner till ingenting också. Så att inte en enda inrikesnyhet slipper igenom i mitt flöde om jag inte vill se det. Eller som i, i Twitter där jag kan eh, muta speciella ord. Jag kan alltså blockera ord i tweets, säg katter. Och då kommer jag inte att se några tweets som innehåller ordet katter. Oavsett vad annat de innehåller, oavsett vem de kommer ifrån, oavsett om de hade dykt upp i mitt flöde annars för det finns en människa av mig och sådär. Är ni med? Alltså, vi pratar ofta om filterbubblan idag. Och då menar vi den här automatiska filterbubblan som vi potentiellt inte har någon kontroll över och som vi ärligt talat, vi pratar om den på ett ganska naivt sätt. Den, den är inte så farlig som jag tror vi vill måla upp den. Men jag kommer ju tänka på nu den här egna filterbubblan, alltså den vi skapar runt oss själva. Där det inte längre bara handlar om att vi aktivt mer väljer att se vissa saker genom att gå till de sajterna eller följa de personerna. Utan där vi också blir mer aktiva i att stänga av saker, alltså att blockera och hålla ute. Och Det är nog rätt okej okay, så länge det finns en distans mellan oss och maskinen. Alltså så länge det handlar om att jag blockerar saker i datorn eller att jag så, i mobiltelefonen här eh, lägger in en blockering. Men vi kommer ju närmare och närmare maskinerna. Det här avståndet och distansen mellan oss och dem minskar. Den dagen vi har AR-glasögon på oss som automatiskt filtrerar bort vissa saker som jag har sagt att jag inte vill se då får jag en helt annan, på riktigt en helt annan världsbild. Eller när jag har den här hörsnäckan då som jag har för att den ska i realtid översätta språk eller för att jag ska kunna särskilja tal bättre och, och, och höra det jag vill höra. Det kommer jag också kunna se till att jag slipper höra det jag har sagt att jag inte vill höra. Eller när vi har Elon Musks brain to computer interface. Liksom när, när internet är, är jackat rakt in i hjärnan på oss. Om jag då har gjort inställningar och filtreringar som skapar en, en, en värld som jag vill se. Då är ju frågan, hur, hur, hur ska det andra tränga igenom? Är ni med på vad jag menar? Det finns en, en utmaning i det här som är värd att fundera över. Men låt oss först titta på möjligheterna och, och det gottiga i detta. Och lägg nu den här dagen på att omkring och fundera på vad, vad, vad är det för någonting du ser och hör under din dag idag? Där du egentligen skulle vilja trycka på den här mute-knappen på fjärrkontrollen och se till att, de, att du inte hör dem. Eller till och med kunna liksom gå in med det här retuscheringsfiltret och plocka bort det. där vill jag inte se. Det där är, eller, eller förändra för den delen. Jag menar idag så tittar jag ut över havet här och det är förvisso fortfarande vackert men det är väldigt grått. Jag kanske vill att det ska se lite vackrare ut. Jag kanske inte vill se de grå dagarna utan då ska de ersättas med, med soliga fina dagar istället. Åtminstone i det jag ser. Ja, ni, ni vet, klura på det där. Eh, och så tror jag nog ändå att vi kan faktiskt se fram emot att Chrome kommer med sin funktion där vi kan stänga av ljudet på hela webbsajter. Eh, Bäva måndag, aftonbladet och expressen.